känner sig stora. Kan du prata högre? Släpp oss. Ja, det är jätteproblem. Köp det, sa jag, sagt till dig! Jag fucking skjuter, fattar du det? Och jag ska döda dem! Fucking döda dem om ni inte gör som vi säger. Vad sa du, vad? Ja, precis. Title shit. Hår, vet jag. Det här är för... Prata inte med honom! Du, lägg dig tillbaka, så har jag kanske fucking död. Vi väger sig efter. Här är det. Okej. Fucking dalen. De måste. Ja, men så här, jag tar det. Jag tar det.